defensiva aktier är aktier för bolag som inte påverkas av vare sig det är hög eller lågkonjunktur. Det kan vara aktier för bolag som säljer bland annat mat. Vi behöver mat för att överleva. Därför måste vi köpa mat vare sig det är hög eller lågkonjunktur. Det kan också vara teleoperatörer. Vi behöver ringa, messa, surfa. Och medicin. Vi behöver vård vare sig det är hög eller lågkonjunktur. Så det säljer oavsett. Nackdelen med defensiva aktier är att de inte tokrusar när börserna rusar upp. Men när börserna är lite sämre tider och det är recession så faller de inte ner lika mycket som konjunkturkänsliga bolag. Kollar vi senaste lågkonjunkturen på ICA, Tele2 och Pfizer, tre defensiva bolag, så faller aktiekurserna när det var recession. Men kollar vi på mer konjunkturkänsliga bolag som Volvo, Boliden och Maersk så var det betydligt värre för aktiepriset. Summerat, defensiva aktier, ja, deras aktiepris faller även i lågkonjunktur, men inte lika mycket som de som är mer känsliga för konjunkturen. Och dessutom, de säljer någonting som funkar i alla tider. Det var allt, kom ihåg att investera smartare. Oops, sorry.